4 minuter efter start så kraschade planet här bakom mig på den här parken i förorten Sabah Shahr utanför flygplatsen. Under onsdagsmorgonen kraschade ett ukrainskt flygplan i Irans huvudstad Teheran. Det var 176 personer ombord och samtliga omkom. Flyget var på väg till Ukraina men kraschade strax efter start. Tidigt kom uppgifter från både Iran och Ukraina om att tekniska problem orsakat olyckan. Att spekulera i tekniska orsaker redan nu anser jag vara felaktigt. Man måste avvakta vad cockpit voice recorder och flight data recorder, alltså de svarta lådorna, har för innehåll och analysera detta innan man uttalar sig. Det fanns även svenskar ombord på planet. Ett antal svenskar har förolyckats i flygkraschen i Iran och det vi gör just nu är att vi arbetar intensivt för att få klarhet i antalet omkomna svenskar. Olyckan inträffade bara timmar efter att ett flertal raketattacker riktats mot amerikanska mål i Irak, vilket Iran sa sig ligga bakom. Det är för mycket för att vara en slump. Någonstans hänger detta väl ändå samman på något vis, även om slumpen ibland skördar offer också. Men det är djupt tragiskt och fruktansvärd olycka för de som har varit ombord.